God kväll, god kväll. Och välkomna ska ni vara till programmet som heter Kvällstoppen. Kvällstoppen som kommer att sammanfatta rockhistorien och populärkulturen genom att titta på det bästa och det sämsta som vi har fått se och höra under årens lopp. Och det här har vi gjort i form av listor faktiskt. I varje program så har vi gjort en lista på de 10 bästa företeelserna inom ett enskilt område. Frågan är då förstås, Fredrik, vad kvällens lista kommer att handla om. De snyggaste skivomslagen, de längsta gitarrsolorna eller de mest intressanta sexuella läggningarna hos norrländska för detta indieband? Nej, kvällens lista kommer faktiskt handla om image, om de 10 bästa koncepten för en riktig succéfet lansering kan man säga i rockhistorien. Helt enkelt det vi kallar för paketlösning. Vi ska ta och bekanta oss med några spjutspetsar i paketlösningens historia. Föräldrarna George och Olive Osmond var tidigt ute med ett familjepaket. Konceptet 5 mormoner i åldern 9-17 verkar lite otippat, men slog faktiskt ordentligt. Man börjar ju försiktigt 1962 med 4 mormoner, Alan J. Merrill och Wayne. Den hårt prövade amerikanska publiken svalde den här familjelyckan och man kunde lugnt plocka in en lillgammal och barnskärmig Donny. But it's my job to keep everyone happy. So I tell them jokes. Blixtrar den ene, så Oskar den andre. Eftersom publiken tydligen inte hade någon övre mormongräns kunde man lugnt ta med Marie och Jimmy Osmond också, när de hade blivit tillräckligt gamla för att exploateras. Let's see, have you learned any Swedish? Ja, ja. Det här köptes inte helt oväntat reservationslöst av den svenska publiken som kunde tävla med varann om att säga vad trevliga de ser ut och det här var minsann en klämmig bit flest gånger. En mycket framgångsrik paketlösning är ju konceptet pojkband. Take That tyckte inte att nischen var tillräckligt full och sprang hela vägen från Manchester till skivbolaget RCA och ställde sig hem direkt. Konceptets mål var tonårstjejer och bögar med förbläss för kitsch. Följaktligen så inleddes en turné på gayklubbar och det visades skärtar i videon. Tydligen hade inte ens de mest hårdföra kitschbögarna tillräckligt dålig smak. Och publiken bytte snabbt ut mot tonårsflickor, folk i teknistoveraller och andra som gillar att sjunga med. I en plastfabrik i Göteborg utsattes 2 tandvärvanspelare varv efter varv för häxkonst och experiment. Den kreativa saftmajan pressade fram Spotting Sound. Artistagenten Roland Färneborg tyckte inte det var fullt tillräckligt med rymdklang och gnällig instrumentalmusik. Grabbarna såg enligt hans förmenande för jävliga ut. Och kunde med en kombination av fantasi och brist på omdöme göras ännu värre. I strid mot allt mänskligt förstånd slog denna parodi på rymddräkter och hjälmar i frigolit i England, Tyskland, Frankrike, Belgien, Spanien, Mexiko, Japan, Thailand och absolut inte i Sverige. Det här är en paketlösningens milstolpe. Och ikväll kanske vi äntligen får svar på frågan, vem snodde Bosse Winbergs hembyggda rörförstärkare? Tack Hasse Pihl för paketlösningshistoria. Ja du Fredrik, vem stal egentligen Winbergs stärkare? Jag vågar inte uttala mig om det faktiskt. Det var ju en rörförstärkare där. I Eskilstuna snodde vi huvudsakligen transistorförstärkare för de var lättare att få med sig. Men nu till kvällens lista och vi börjar på plats nummer 10. På kvällstoppens plats nummer 10 över bästa paketlösningar, indianband. Band bestående av indianer, eller i alla fall sådana som hyfsat försökt klä ut sig till indianer. Här representerade av den amerikanska gruppen Redbone. Det fanns ju många indianband, särskilt på 70-talet. Jag minns de här Raiders som hade en hit med Donald Fagans Indian Reservation. Och det var riktigt så här vrede där...
they took the whole Cherokee Nation and put us in this reservation, and all the things we made by hand are nowadays made in Japan. Ja, som Donald Fagan frågar. Ja, precis. Alltså urinvånarna, de har ju skinnats på sin kultur fullständigt. Se på ett band som The Cult. De har tagit så många symboler att sångaren Ian Astbury, han som säger här bakom, ja, han såg till slut ut som en hel indiankyrkogård. För att inte tala om The Prodigy, det är ju ett enda fyrverkeri av Tottenpåla. Mm. Men det är ganska typiskt där att man i Västerlandet, samtidigt som man har liksom sugit ut de här etniska kulturerna, förtryckt dem, så har man ändå snyltat på dem. Det är lite som på början av 90-talet när alla i Stockholm skulle hålla sig med en partyneger inom klubbkulturen och sådär, va. Men så ska man ju säga att det inte bara varit indianband och sameband och sådär. Det har också funnits så att säga renodlade vita ariska etnoband som till exempel Herreys. Mm. Plats nummer 9 på listan, det handlar mer om livsstil än om bakgrund. We got just one thing to say to you fucking hippies. And that is that rock and roll is here to stay. Förvånad här. Jag trodde inte alls att Shanana var något knarkband. Jag trodde det var ett raggarband. Jag menar, knarkband, det vet man ju, de ser ut. Det är så här från Grateful Dead till Nirvana eller allt från Jefferson Airplane till Jefferson Starship. Ja, va? Fast två stycken i Shanana dog i överdos. Det har ju inte ens ett sånt etablerat knarkband som Uriah Heep lyckas med. Nej, okay, det var. Och Shanana, de är lite sådär skenet bedrar. De stämmer ju inte in på den här beskrivningen av hur en knarkare är, som Socialstyrelsen skrev på 70-talets mjölkpaket, det där med att man långhårig, lite flummig och så. Shanana är killar som man tror mäckar med bilar, men som i själva verket mäckar med något helt annat. Mm. Ja, det där är lite illavarslande tycker jag, när man inte längre kan känna igen hur en knarkare ser ut. Alltså en knarkare ska vara långhårig och dåligt klädd så att man ser på långt håll. Nu så tror vän av ordning att nu kan det inte bli så mycket värre än så här, men vänta bara. Kvällstoppen listar paketlösningar och på plats nummer 8 återfinns Par. Första paret ute var Mamas and Papas 1966. Och den här genren har ju helt enkelt kommit till, Fredrik, bara för att vi i publiken, vi ska kunna spekulera i vem som ligger med vem. Mm. Ja, vad gäller Mamas and Papas så kan vi säga att det var ganska solklart faktiskt. Det var alltså John Phillips, låtskrivaren, han låg med Michelle Phillips som vi har längst bort till vänster av hans fru. Danny Doherty, han fick ligga med Mamma Cassa, med den tjocka som står bredvid honom där. Mm. När det gäller Abba så är det också ganska tydligt. Där vet vi att det var två par, Agneta var ihop med Björn och Annifrid med Benny och så här. Mm. Allt det här snacket om Björn och Benny, det är bara homoerotiskt önsketänkande. Aha. Däremot kan jag inte dementera alla de här ryktena om att Bernt Öst låg med samtliga övriga medlemmar i Family Four. Ja, men det gjorde han väl ändå. Aj, ja, men det finns inga direkta bevis för det. Det kan bara vara snack också. Ja, nu för tiden så är parband sällsynta, fast 18s, de finns förstås kvar. Ja, det börjar komma en del också, ATC och så här nya. Mm. Men jag tycker det är snyggt med symmetriska mallen. Man har två tjejer, två killar. Då vet man liksom ändå lite vad som händer i bandet. Det som oroar mig, det är väl det här typ Boney M och så här, tre tjejer, en kille. Hur har de det på sina turnéer? Förra upplagan av Hole, det är ju en sorts Boney M. Alltså tre tjejer och en kille, fast tvärtom då alltså. Ja, och som Smashing Pumpkins som är ett omvänt Hole. Alltså tre killar och en tjej. Men hur gör man med trekanten? Alltså jag menar Human League, Sound of Music. Ja, det är lite tveksamt där faktiskt. Eller alla de här kvintetterna. Och... ja, som Steps och så. Eller måste Dades fyra killar till två tjejer. Ja, det passar ju väldigt popsigt.
På plats nummer 7 på listan, alltså syskonband. Här får man skilja då på rena syskonband som till exempel Osmond som vi såg i början. Eller Jackson 5 och Bee Gees och de här. Eller sådana som består av två eller flera syskon som frontar ett band. Och då har vi till exempel Heart som vi såg med systrarna Ann och Nancy Wilson. Och där finns det ju många Beach Boys, Oasis, Pogo Rain Rock och icke att förglömma mina gamla favoriter Styx. Snälla Fredrik, kan du inte lista dina Styx favoriter? Ja, jag kan väl göra de 5 bästa plattorna då. Vi tar lite snabbt. På 5:e plats kom väl Cornerstone ändå, som många betraktar som ett stort album, men som för mig ändå var en liten besvikelse början till slutet. 4:e plats Crystal Ball, första plattan med Tommy Shaw. På 3:e plats sätter jag Grand Illusion, ett stort album. På 2:a Equinox. Och på 1:a plats kommer förstås Piece of Eight med legendariska Blue Collar Man. Fredrik Lindström, de 5 bästa Styx-plattorna. På 7:e plats alltså Syskon, och nu är vi framme på plats nummer 6 på listan, och det är Rollspel. You can stay there, and I'm sure you will find many ways to have a good time. It's fun to stay at the YMCA. Rollspel, ja. Monkeys, de var ju tidigt ute med det här med rollspel. Men frågan är om det är någon som har varit tydligare än de här gossarna, nämligen de i Village People. Jag måste säga att jag blev väldigt förvånad att det är motorcykelpolisen som sjunger lead. Jag har alltid föreställt mig att det var indianhövdingen ja, i Village People som sjunger lead i Wines. Ja, man blir förbluffad. Ja. Du, rollspelsrocken, kan man ta den vidare på något vis? Jag tror det, absolut. Faktiskt, man ser vilken succé som ibland Spice Girls har gjort på 90-talet. Jag tror det är många band som skulle kunna återlansera sig. Tänk på som till exempel avsomnade Electric Boys. Ja. Tänk att få ta dem tillbaka på den stora scenen som ett årstidsband. Conny Blom, han skulle kunna vara Sommaren till exempel. Behängd med olika blomkransar i håret. Lite så här lövsmyckad Les Paul Junior 59 med dubbla DiMarzio-mickar. Man lägger kastanje, färska frukter i trummisens baskagg. Symbolerna med blad, han är hösten. Ja, du vet, du kan tänka dig själv. Då är vi framme på listans 5:e plats. Det här med barnarbete är inte bara ett problem i tredje världen. Det här är någonting som vi tycker att UNICEF borde ta tag i. På en 5:e plats så hade vi alltså kategorin killar som ser ut som tjejer som gick in på en 4:e plats på listan. Females. Ja, och det här med en androgyn look, det var någonting som var väldigt stort, särskilt i början av 70-talet, även om inte alla som såg fullt så här tantiga ut som New York Dolls gjorde kanske. Men det omvända pär med tjejer som ser ut som killar, det har inte varit lika vanligt. Nej, fast det finns ju ett par. Chattanooga och Patti Smith, de är inte direkt kända för sina klänningar. Nej, det är klart, Chattanooga. Nu går vi vidare till en plats 3 på listan. Och om New York Dolls hade en ganska individuell stil, så får man säga att det här med ett enhetligt klädkoncept har nog varit ännu mer framgångsrikt. Ramones, som vi såg där först, de har inte alltid varit ett kostymband. Det var Johnny Ramone som inspirerade de andra, och mest problem där de har haft med Didi Ramone. Han var svårövertalad att ha på sig den här fina MC-jackan. Men kostymbanden som ligger på kvällstoppens lista på 3:e platsen där, de har en lång historia bakom sig. Det började redan med jazzorkestrarna i USA tidigt på 20-30-talen.
Ja, från början får man nog säga att alla band eller kapell, som min pappa skulle ha sagt, hade enhetlig klädsel. Det hade ju Beatles också. Men sen kom det någonting nytt i mitten av 60-talet. Samtidigt som realismen slog igenom i filmen, så slog individualismen igenom bland popartisterna. Man började klä sig olika. Sen kom dresscoden tillbaka på 70-talet, och det fanns det många roliga exempel på. Vi kan ta till exempel Bay City Rollers som vi ser här bakom. De var klädda i skotskrutigt med för korta, väldigt vida byxor, hela bandet. Mm, och det stör på sig det här med kostymband också. Pojk- och flickbanden är ju där, och R&B-artisterna. Mm. De körar tillsammans med dansbandsartisterna på Günthers ekiperingsbutik. Mm. De har för likadana kläder. Mm. Och vid Ark, i sina gräddvita dressar, de ser nästan ut som ett svenskt svar på Angel, det här gamla 70-talsbandet. Ett av mina gamla favoritband, måste jag säga. Ja, det är väl kul om det är en renässans för kostymbanden på väg tillbaka. Och på andra plats på listan hamnar inga mindre än sminkbanden. Nu har sminkpoppen fått en efterföljare i Sverige. Gruppen Tears, som håller på att sminka sig flera timmar före varje uppträdande. Varför är det viktigt för dem att sminka sig? Viktigt och viktigt. Viktigt och viktigt, vi trivs med det. Jag menar, vi har en jämlikhetskamp där. Ja visst, upp till kamp. Vi vill bli vackra. Du tycker det liksom är ett sätt att ändra på könsrollerna genom att killarna börjar måla sig? Ja, ändra på könsrollerna, det vet jag inte. Det går lite för långt. Jag tycker att det kan vara snyggt. Jag trivs med det. Det är snyggt, det tycker jag faktiskt. Det var jävligt snyggt målat utav honom. Ja, målet är ordentligt. Ja, se där, se där. Ja, men det passar inte. Men det passar inte. Okej, jag passar inte, men jag trivs med det. Men han kan få lycklig om han får sminka sig. Sminken är inte för att gå vårdagarna för. Kan man inte göra? Varför kan man inte göra det för då? För jag frågar, skulle du stå två timmar framför en spegel på morgonen, trött som ett... Står man två timmar framför en spegel? Ja, det gör man. I popmusiken så slår glitter just nu. Glitterrocken är inne. Därför sminkar sig många band. Även om de direkt inte skulle passa för, så sminkar de sig därför att det drar publik. På andra plats hamnar alltså sminkpoppen, och i det här fallet så har jag väl ett par erkännande att komma med. För första, jag sminkade mig själv vid den här tiden, hade lite såna här glitter och paljetter och grejer i håret. Och för det andra, jag såg faktiskt Tears live på Flamingo i Eskilstuna 1974 just på din den här turnén. Lyckost. Ja, fantastiskt. Fubbe Furberg och Matti Vuorinen som vi såg den här intervjun med. Jag kan säga så här, jag var ett stort Sweet-fan, och det närmsta man kunde komma då under den här epoken när smink och glitterpoppen var som allra störst, det var Tears som var det svenska svaret, och de kom alltså från Katrineholm. Mm, alltså tänk så mycket tråkigare, Fredrik. Det hade varit utan sminkband. Det är på något vis paketlösningarnas ändhållplats. Längre än så går inte att gå. Nej. Och dessutom är det jättebra antirynkkräm. Kiss kan se likadana ut vid 45 års ålder som de gjorde när de var 25. Ja, och sen får man väl säga så här att idag så ser man inte så mycket av sminkpoppen längre, men det är sånt där som kommer att komma tillbaka. Jag tror att det hänger ganska upp med att idag är goda tider, va? Men när det blir en lågkonjunktur, då tror jag en del osäkra frontmän och leadsångare kommer att börja fingra på sina flickorna mascara och så här. Det lär inte dröja länge, och du gör det inte heller innan vi avslöjar vem som tar första platsen på rockhistoriens bästa paketlösningar. Vi ska alldeles strax få säga det, men först ska vi höra vad Hasse Pihl tror om vem som är bäst. Tunga kandidater till en första placering. Konceptet Krusty Band. The Levelers, trädkramare som bor i tält och träd och har luddiga politiska åsikter. We know how to clean our teeth and how to strip down a gun, 'cause we're the first states of America. Konceptet Gnällband, åsiktsmaskinen New Model Army, ett evigt malande världssamvete. Ytterligare merit är att de inte har några tänder. Konceptet Smutsband, och här pratar vi om själslig smuts. Nashville Pussy ligger alltid överst i den lådan.
Det är faktum att basisten och leadgitarristen ser ut som strippor och hånglar på scen har naturligtvis ingenting med smuts att göra, utan ingår bara i deras kärleksbudskap om sex, våld, droger och vapen. Alltså i min värld så är ju Radiohead och Smashing Pumpkins, det är gnällband. Ja, ska vi prata gnällband, var det U2 säger jag, var det Kent i sådana fall. Men Nashville Pussy tycker jag är intressant, för det är de få riktigt renodlade fitbanden i pophistorien. Mm. Vi ska kolla tillbaka och se vad vi har på listan så här långt. Plats nummer 10, indianband. Plats nummer 9, knarkband. Plats nummer 8, parband. Plats nummer 7, syskonband. Nummer 6, rollspelsband. Femte plats, barnband. Och på nummer 4, chinails. Tredje plats, kostymband. Och på nummer 2, sminkband. Och på första plats på kvällstoppens lista över de bästa paketlösningarna. Självklart så är det frisyrbanden som tar hem första platsen på kvällstoppens lista över hur man gör sig oförglömlig i rockhistorien. Här representerade av det största frisyrbandet av dem alla, Monks. Ett gäng amerikaner som hade så tråkigt under sin värnplikt i efterkrigstidens Tyskland att de rakade små munkkalotter på huvudet och bjöd på en föreställning som var nog så originell när det begav sig 1965. Alltså jag kan hålla med dig om att Monks nog var det mest nyskapande och extrema frisyrband. Men frågan om de verkligen var de största, för att Beatles hade ju skapat ett helt världsmode bara ett par år tidigare med sitt enhetliga frisyrmode i bandet, de här långhåriga frisyrerna du vet. Och sen har det funnits gott om frisyrband genom rockhistorien. På 70-talet så var det väldigt många av de här afrobanden i Amerika som hade enhetliga mikrofonfrisyrer. Deep Purple började faktiskt som ett frisyrband, det är många som har glömt bort, med lite skönt utvuxna modsfrisser. Och i Sverige har vi haft Transdance, bara för att ta ett exempel, med de här mycket symmetriska, uppbobbade historierna på huvudet. De ser ut som fasaner. Ja, det får man nästan säga. Jag tycker vi gratulerar dem allihopa till första platsen på kvällstoppens lista över paketlösningar. Alla frisyrband. Och ja, då är programmet slut för ikväll. Ja, det är det. Och vi som sätter punkt för programmet, vi heter som vanligt Fredrik Lindström och Per Sinding Larsen.